Det där är nog den första bra straffen jag kommer på. Ja, mer! Hon har kollat på den! Va? Nej! Nej! Va? Nej! Är det sant? Nej! Är det sant? Kolla här. Kör nu Johan, det är du. Johan. Ja. Och jag har en bra nu, jag kommer bygga upp en bra nu. Jag har redan tänkt 5 moves ahead nu. Nej! Is rude. Abam! Abam! Double shoot! Oh my god, det är sudden death. Och jag har en bra. Ja. Yes. Nej. Nej! Men vad? Fucking easy mannen. Ge mig din Instagram. Shop, ge mig din Instagram. Jag har inget bra. Nej, du har ju liksom inte oändligt med tid på det här, känner jag. Du borde ju liksom inte få oändligt med tid. Du borde ju ändå kunna faila för detta också liksom. Ta en bild där du så här lutar dig så här lite bak så här i stolen och tänker så här seriöst och så tar du en selfie. Börja med det. Det här är godkänt. Ja, det funkar. Och så vill jag att du taggar Amanda Edmundsson. Tagga Amanda Edmundsson. Okej, ja. Och vem då se. Och så ska du skriva så här. Alltså helt seriöst. ... Efter alla dessa försök att få dig att följa mig så har du fortfarande inte gjort det. Vad mer ska jag behöva göra? Helt ärligt, vad mer ska jag behöva göra? Jag blir helt så gris i kroppen. Helt ärligt, vad mer ska jag göra? Alltså helt seriöst, efter alla dessa försök att få dig att följa mig så har du fortfarande inte gjort det. Helt ärligt, vad mer ska jag göra? Perfekt. Och så sitter jag där med ett gaming-headset också. Nördig som fan. Lägg ut det här. Det här är nog den första bra straffen jag kommer på. Ja, det där var faktiskt bra. Det är så grisigt. Det är perfekt. Yes! Perfekt. Jag vill se vad folk svarar sen också. Okej, jag hoppas inte att det visas av henne, för det är pinsamt som fan. Det kommer du kunna se. Ja, jag vet. Alltså, men jag får upp henne i DM. Tänk så här, tänk vad lycklig du kommer bli om hon faktiskt följer dig efter det där. Rematch. Ja, jag ska ha en rematch. Och du ska inte tro att du kan gå fritt alltså, för det där var riktigt grisigt av dig. Synd att jag kommer vinna igen då. Hon har kollat på den! Va? Nej! Va? Nej! Är det sant? Nej! Är det sant? Ja. Kolla här. Hon har sett den. Bro. Nej vad sjukt. Tänk om hon inte följer dig nu. Obviously inte. Hon följde mig! Yes! Tack som fan, Keku. Inga problem, min fucking broder. Jag är wingman nummer 1. Yes! Mission complete, mannen. Yes! Nu är jag bara glad. Vi kör igen nu. Ja, eller hur? Det där, nu, jag ska fan få en bra av dig efter det här alltså. Det tog 22 minuter. Din gris. Nej! Lugna mig. Yes! Det var inget fel på den. Yes! Jag tror det här, min nästa kommer vara grym alltså. Yes! Det är killer move. Jag fick en double! Nej. Snälla. Yes! Jag leder över Keku. Vänta, min farsa ringer mig. Jag filmar exakt just nu. Han missade sig runda. Vad sa du? Vad ska du hänga upp? Spegeln. You're fucked. Ja.
Vad nice. Sudden Båda dog, det är sudden death. Oh, your father dances like a muppet. Det måste vara mer än 9 eller? Yes! Yes! Bara 8! Yes! You're right. It's not. Bullshit. Okej. Jag är inne. Vad är det nu? Vad är det Nu tar vill? du print på att hon följde dig, Amanda. Men varför måste du... Vad har du emot mig egentligen? Vad är det du har emot Nu mig? tar du print på att hon följde dig. Och så klipper du ut den så är det bara hon som syns, du vet. Ja, jag fattade det. Och så lägger du in den på din story. Tagga henne. Och så skriver du helt sjukt! Utropningstecken. Ni har ingen aning om hur länge jag har väntat på det här. Stort tack till dig, Amanda, som faktiskt vill följa en liten kille som mig. Okej. Jag ser din ångest i dina ögon. Och så avslutar du med: det här är nästan för bra för att vara sant. Mer! Det här är nästan för bra för att vara sant. ... Helt sjukt. Ni har ingen aning om hur länge jag har väntat på det här. Stort tack till dig, Amanda, som faktiskt vill följa en liten kille som mig. Det här är nästan för bra för att vara sant. Det är guld! Oh my god, vad perfekt. Jag blir så lycklig. Jag blir så genuint lycklig. Äntligen får jag f***a dig på det sättet du har f***at mig. Jag har inte f***at dig! Okej, Mr. Clueless Swede. Ja, det är sant. Okej. Ska vi köra en sista? Ja. Så kanske du har chansen. Ja. Nu la jag ut den igen. Ja. Om inte jag vinner den här sista nu så kommer du få betala för det här på ett eller annat sätt alltså. Okej. Du kommer få betala. Bam! Där fick vi till den. Tänker inte tolerera det där. Yes. Already won, bitch. Easy game, easy life, säger jag bara till där ute. Så här gör man. Du kommer inte få så mycket poäng. Du kommer inte vinna. Yes. Då är det dags. Give me your Instagram. Det kommer inte bli så kul för dig, kan jag säga direkt. Det kommer handla om Clue, det kommer handla om Verse, det kommer handla om alla. Nej, jag har faktiskt inte kommit på vad jag ska göra. Det är sant. Ingen aning vad jag ska göra. Jag var tvungen att koncentrera mig på att vinna över dig, så jag har inte kunnat... men hon följer mig nu i alla fall. Nej, hon tog bort sin follow. Bra skämt. Bra skämt. jag trodde inte du satt och lyssnade vad jag sa. Jag bara sa. Nu tar det för lång tid. Nu blir det automatiskt jag som vinner, så jag får lägga ut nästa på dig, för jag har en. Det tar för lång tid. Är det så här du behandlar mig? Ja. Det finns inget jag kan göra på dig. Det här var säkert planerat från början. Så jag automatiskt vinner. Säg vad du ska göra. Du ska sitta framåtlutad och hålla så här och kolla upp så här. Du vet en typical Vlad-bild. Ja, Kolla upp så jag här fattar. liksom. Och så ska du säga småle lite. Börja med det. Okej, jag tar mig så här bara för att jag orkar inte ha gaming head. Nej, du ska ha gaming headset. Jag vill inte se ut som en nörd. Du ska ha gaming headset, man. Okej. Du ska kolla upp mot taket. Så här. Inget mer om Nej, Amanda nu. Du ska sitta Inget så här. mer om Amanda nu.
Du ska sitta så här och kolla Ingen upp så. mer än Du ska se gullig ut. Kom igen. Kom igen, jag ska se nästa bild du tar. Det är jag som godkänner, inte du. Ja, den är perfekt, den är perfekt. Okej, du ska tagga Amanda Edmundsson. Återigen. Igen! Vad har du emot mig? Varför hatar du mig? Väldigt mycket. Okej, ja, vad är det nu? Och så ska du skriva... Man kanske inte skulle få lägga till det på Snap också, frågetecken. Och efter frågetecknen ska du lägga till haha. Helt ärligt, kan vi bara stänga av videon? Nej! Hatar bilden på mig själv. Att jag gör sån här Vlad-pose bara. Jag vet. Skulle man kanske få lägga till dig på Snap också? Skriv Snapchat. Frågetecken. Alltså du har blod på dina händer, säger jag bara. Jag längtar inte till nästa video vi kommer göra. Nej, alltså jag kommer ta ett spel som jag kan slakta dig på. Du kommer sitta i dagar, timmar och bara fundera på jag ska planera ut världens fucking straff till dig alltså. Fy fan. Okej, ja. Skulle man kanske få lägga till det på Snapchat också? Lägg till ett haha efter frågetecknet. Jag kommer gå runt hela dagen och ont i magen för det är så cringe. Klockan är 8 på kvällen. Ja, men hela natten då. Ja, okej. Skulle man kanske få lägga till det på Snap också? Haha. Perfekt, ut med den. Perfekt. Perfekt. Det här är så, alltså det är så efterblivet. Det är så perfekt. Jag älskar det. Jag hatar det. Jag har suttit och lett hela videon på grund av det här. Jag mår så bra i min kropp. Och jag mår så jävla dåligt. Jag vill bara vränga mig ut och in. Jag är genuint lycklig. Jag har inte varit så här lycklig sedan jag gick i typ lågstadiet. Alltså grejen är, det är så här, det här är värre än att skriva något sjukt till henne. För att det här är liksom, det är så här, är han allvarlig eller inte? Alltså folk fattar ju inte att jag skämtar med det jag skriver. Det är det som gör det så jävla äckligt. Nej, det är det som är perfekt, för jag har fått det till att inte se ut som ett troll. Det ser genuint ut. Det är perfekt. Hon kommer säkert svara på en sekund. Hon gillar ett meddelande. Nej, det var mitt förra meddelande. Jag hoppas inte hon ser det där. Helt ärligt, jag blockar henne så att hon inte ser det. Nej, okej, jag stänger ner det här skitspelet nu. Nej. Jo, jag tänker inte spela det här med dig, okej? Simp skriver alla till mig. Är det så? It's Mr. MVP, Simp! Skriver nej! Bara för att jag inte kom på ett jävla straff så får jag ett straff istället. Vad säger man då? Okay. Hej då, säger man. Alltså, jag vill bara gilla videon om det var bra. Gilla videon om du gillar videon. Dislike videon, dislike alla hans videos. In och följ Joels kanal. Skicka de här rosa bilderna på honom till alla hans sociala medier. Fuck, varför tänkte jag inte på det? Jag kunde haft det som straff.